Del 2 i midsommarspecialen Transformers Generations War for Cybertron Bumblebee. Här har vi Bumblebee i hans Cybertronian Courier Mode. Riktigt schysst och futuristiskt, och jag tänker direkt på bland de här första scenerna i Generation 1-serien när Wheeljack och Bumblebee är ute på uppdrag i första. De upptäckte Iacon tror jag, och Bumblebee blir skjuten och han har någon liten någon speciell halvflygande form, och han blir skjuten och Wheeljack plockar upp han och de åker iväg. Jag får direkt vibbar av den när jag ser den här. Så att ja, absolut. En skön liten bil, schyssta färger. Om än att det kan vara lite svårt att få allting att passa. Det är väldigt mycket trixa in och få det att funka till 100%. Men absolut, jag är jättenöjd med honom. Så att vi börjar väl lite försiktigt här. Lossar här. Och det innebär att vi måste lossa här lite grann. Så. Bara för att få det lite enklare framöver. Nu ska ni tänka på, mina vänner, att i princip större delen av figurerna sitter fast i sådana här. Jag vet inte om ni ser små krokar. Jag gör så här. Vi tar en svart bakgrund. Kanske den syns bättre. Så, ser ni? Jag tror att efter ett tag så kommer de vara, då kommer hela den här bli jättesladdig och så vidare. Så den kommer tappa väldigt mycket av sin transformationsskärm då. Den kommer väl inte hålla ihop så bra. Nu har den ett vapen här bak, och jag tycker bara att det vapnet kan man faktiskt ta bort för att förenkla transformationen, för att det gör som att benen på honom fastnar. Så, då ska vi lossa de här benen, och det är återigen krokar. Och här ser vi vad som kan hända. Så, bara klicka tillbaka. Och det är mycket liksom försiktigt, försiktigt knugga loss i princip så att det lossnar. Nu vill han inte göra det. Så. När ni får loss den här biten hit då, så för ni den biten ända hit ner. Det kommer här vara lite trevligt, lite klick. Se till att de här hjulen är ordentligt utdragna. För att man drar ner hela paketet och då glider hjulet i princip av sig själv in. Sen tar vi här. Vi snurrar runt den här biten. Pressar den dit och sätter foten där. Så, vi gör en liten samma sak här. Vi ser till att det här hjulet är ute helt och hållet. Tar tag och drar hela vägen ner. Skjuter in hjulet. Snurrar runt den här biten. Sätter den där. Och vrider foten på plats. Så där, då har vi gjort den enkla delen på Bumblebee. Så, då ska vi börja lossa på armarna som sitter här bak. Den här faller nästan ner sig själv när man tar bort armarna. Det går ju självklart att fälla den så här om man vill. Så, då har vi fått ut armarna hit. Så där, då tar man tag i huvudet och vi svänger runt. Och det kommer upp här. Nu ska vi få den här biten, så att säga, som ni såg. Jag drog och den fällde in sig själv i princip. Och sen så ska man trycka in det för att det här ska fylla upp hålet som är här bak. Och fylla in det i. Bra att veta, som sagt var. Weapon storage för hans pistol finns här bak. Nu ska vi se så att vi sätter den åt rätt håll. Den här. Så. Här bak sitter pistolen. Den ska vi självklart ha just nu. Så. Lägger undan den. Vi fäller ner armarna. Vi tar dem här. Vi för dem hit. Och de ska i princip bara klicka i här nere. Samma sak här. Ta den och för den dit. Så. Här har vi Bumblebee. Ja, vi ska till händerna på. Så. Och så. Så där. Här har vi Bumblebee. Trevligt. Vi tar hans pistol och sätter i handen på. Så där, det var länge sedan. Jag tror aldrig vi är den sista Bambi, eller den enda Bambi hittills som har kommit som en pistol, tror jag. Från början, om man ska säga så. Det måste ha varit Generation 1's Pretender Bumblebee. Han har en liten gimmick. Det är ingen automatik på de här, men de finns där. De går att fälla ut. Två stycken blades som han slåss med. Han får ett litet backpack. Hade önskat att jag kanske gick och vickade ihop det lite mer. Men ja, man ska väl inte klaga, eller hur? Vi har fått en riktigt schysst Bumblebee här. Storleksjämförelse, vi kan ta både
och The Drift. Och Rollbar. Sådär, som ni ser. Oj, skräms inte Rollbar. Sådär. Han är ju hyfsad deluxe-storlek. Han är lite mindre än vad han kanske borde vara. Men ja, jag gillar honom verkligen. Han har ingen light piping. Men ja, han är väldigt poseable han med. Så att det går att få honom i väldigt sköna ställningar han också. Det lät inte riktigt som jag hade tänkt mig, men ni förstår vad jag menar. Mm. Så där. Vad tycker jag då om de här War for Cybertron-grejerna? Man ska säga att jag har spelet. Jag har spelat genom första, i princip hela Decepticon-delen. Och vare sig vi spelet är bra eller inte, tänker jag inte prata om här. Så jag är fruktansvärt nöjd över att de faktiskt designar figurer på tack vare det här spelet. Och jag tycker att Cybertron Bumblebee är klockren. Jag verkligen älskar den här figuren. Jag tror att om de fortsätter släppa Cybertron-figurer eller War for Cybertron-figurer så kommer det bli den nästa linen jag kommer jaga på i alla fall. Den och Generations. De ligger under samma line, men jag hoppas att de släpper fler figurer där som faktiskt hör till. Så att jag är jättenöjd med den här. Jag hoppas verkligen att ni andra också blir det. Riktigt schyssta, genomtänkta figurer än så länge. Jag är verkligen jättenöjd. Så jag rekommenderar honom verkligen. På en skala från 10 så är han ja, en klar 9. Jag skulle vilja att händerna hade kanske fixas till lite mer. Så att nu sitter de i en sån här lite halvkonstig position. Och backpacket, hade det varit fixat så skulle han fått en klar 10. Och sen när fötterna hade varit lite mer böjbara så att man kunde få lite mer stadiga poser på honom. Alltså han är inte ostadig den, absolut inte. Men vissa lägen så går det inte riktigt att ställa honom. Men jag rekommenderar honom varmt. War for Cybertron. Eller Transformers Generations War for Cybertron Bumblebee.